Ja, det stormar kring den kinesiska mobiltillverkaren Huawei. Mm. Enligt de senaste uppgifterna så klipper Google sina band med företaget. Tidigare så har flera länder förbjudit utrustning från Huawei i sina telekomnät. Ja, och vad som ligger bakom det här ska vi prata om nu med Gassman som är doktorand i cyberoperationer vid Försvarshögskolan. Det stämmer bra, va? Det stämmer bra, ja. Tack. <laughs> Välkommen hit! och eh, god morgon. Du, vad är det som gör Huawei så himla kontroversiellt? just nu? Eh, den bakomliggande orsaken är dess täta kopplingar med eh, den kinesiska staten. Det är en del. Den andra delen är att grundaren är detta militär officer. Eh, det finns, eh, information som pekar på att man får eh, finansiell stöd från kinesisk underrättelsetjänst. Och Sen finns det ju väldigt ju mycket attribuering. alltså att Man säger att det är kinesisk underrättelsetjänst som ligger bakom väldigt många olika intrång. Så det kan man så att man fattar på det sättet. Men, men den stora faran nu, eller det man, det man pekar på, är det att det på något sätt skulle vara farligt för, för andra länder att använda de här, de här mobilerna på olika sätt? Mm. Mobiltelefonen det ska vi låta vara utanför ekvationen. utan ja. Det är mer deras teknologi som ligger till grunden för att bygga ut 5G-näten. systemen och 5 g Det man kan säga innan vi går in på det så finns det en kinesisk lagstiftning sedan mitten av 2017 som säger i princip att kinesiska medborgare och företag ska stödja kinesisk underrättelsetjänst för att ha en bra cybersäkerhet. och nationell säkerhet. Ska alla vara någon vara beredda att vara en agent? Ja. Det är vad lagstiftningen säger. Och då innebär Det då att det blir väldigt svårt för ett företag att på ett trovärdigt sätt säga att ja, men vi kommer inte stödja staten och dess behov. Det är den ena aspekten. Den andra aspekten är just tekniken i sig. vilket innebär att om man tittar på 5G generellt sett så är det uppbyggt för att vara supersnabbt. Tanken är att man ska kunna koppla upp fordon mot det här nätet. till exempel. Autonoma fordon. Mm. Och då innebär det då att en enhet som kopplas upp här har möjlighet att lyssna av all kommunikation. Och då innebär det att Tillåter man bolaget bygga ryggraden i det här så har de även möjlighet att avlyssna all, så att har, all trafik. Så att man får in Huawei i ett 5G-nät, i ett lands 5G-nät, ja. ja. så finns det risk att den kinesiska då, eh, regeringen lyssnar av. Ja. Alltså En stor risk, då, menar många eh, experter. Precis. Så det är den ena biten. och Den andra biten det är, ju, det är mer den administrativa eh, biten då, och även logistikkedjan. Mm. Där är det ju som så då att Här kommer man in med underhåll. Man måste ju underhålla systemen. Och sannolikt så är ju de anställda tillhör då, de, de, Huawei. Och Här finns det ju ett konkret fall som den franska tidningen Le Monde... och sen, som senare togs upp av Financial Times där man i, eh, avlyssnade eh, den afrikanska unionen mellan 2012 till 2017. Mm. Byggnaden hade eh, upprättats av eh, kinesiska eh, bolag. Eh, infrastrukturen bestod av Huawei. Och det man såg här är att mellan midnatt till två på natten så tömdes det trafik och dirigerades bort till Kina. Oj. Så rätt tydliga tecken på intrång. Yes. Mm. Men du, då tänker jag då, Google som en sån gigant, mm. när de då säger upp bekantskapen, mm. vad innebär det? Det de gör nu det är att de efterlever den här, den här Executive Ordern som mm. skrevs av president Trump. Och Det man gör här då det är att man avsäger samarbetet eh, och konkret så innebär det att eh, alla Android-telefoner som bygger eh, på Huawei de kan inte komma åt eh, Play Store. De kan inte använda Gmail och andra eh, tjänster. helt enkelt. Och Youtube. Och, och, ju, mm. Ja. Mm. och då innebär det helt enkelt att eh, ja, de kommer få patchningar, säkerhetsuppdateringar med mera. Men eh, Huawei måste gå över till en öppen version av Android, vilket mm. inte tillåter de här tjänsterna. Då. Så det innebär ju i sin tur då att den som har en sån smartphone därifrån mm. förlorar kanske väldigt mycket av det som man har köpt den för. Sannolikt, ja. Kan det här då göra att Huawei konkar? Sannolikt inte. Utan det man ser här är att de har förberett sig för ett eventuellt scenario som vi ser just nu. Så baserat på öppna medier så har de ungefär tre månaders lager av Intel-chip och med mera, med mera. Mm. Men vi, vad man ser på öppna medier så är det ungefär 50 av marknaden utgörs av bortom Kinas gränser. Mm. Hur, hur har Sverige reagerat? Rent vi politiskt? har ju, det är, Om man tittar globalt så finns det några länder som har bannlyst Huawei att, för, från att ha dem i 5G ja. infrastrukturen. Australien och Nya Zeeland det är två exempel. Då. Eh, och och från ett svenskt perspektiv så har regeringen gett uppdrag till Post och telestyrelsen att de i samråd med Försvarsmakten, Försvarets Säkerhetspolisen och myndigheten för MSB då, att de ska se över det här och göra en riskanalys. Mm. Så vi får ju se vad den rapporten säger. helt enkelt. Mm, då ska jag utreda det. Ja. Tack så mycket. För att... Tack för att du kom hit.